Jag tog polisens jättetjock kuk i min mun enligt lagen och söker bara fan. Och när det gick för min konstapel så rev jag av honom uniformen och satte den på nästället och ropat stopp där på knä. Och ni må tro så kort min fascistpojke blev när jag emot honom klev med hans egen batong i handen. Pitten åkte upp i vädret igen och jag sa: här ska visiteras min vän. Mot väggen och armar upp på sträck, ditt bajshål ska kontrolleras. Men där fanns ingenting förutom lite blod, och i munnen var det inte heller något gömt. I öronen fanns bara en massa skit, så det blev inget beslag att ta. Så mens han ändå stod där naken och kort, så gick jag lös på honom med batongen. Och snuten skrek på hjälp så härligt att jag äggat slog min gris helt samslös. Där låg han gul och blå och vitt och grön och skär. Min lille militär var inte alls lik. Han vaken och rörde sig, skrek en massa ord, och hans rassiga var den enda flopp. Sen jag målade honom, satte kvinnokläder på batongen, hans fick smaka duktigt vitamin. Han blev en av mina bästa rumpmotiv. Sen ringde jag själv efter snuten och stack.